Hej alla fina yogisar. Häromdagen så fick jag en fråga av en person vad man kan göra när man är förstoppad. Och alltså vi pratar ju inte så jätteöppet om förstoppning. Det känns lite så här pinsamt ofta. Men alltså man kan må ganska dåligt när man går omkring och är förstoppad. I varje fall jag kan känna mig lite ledsen. Om jag är förstoppad, då kan jag känna mig lite nere och ledsen. Liksom. Det kan ju också vara så att när avföringen inte kommer ut och den stannar kvar, så kan det sugas in massor med toxiner in i kroppen igen, och så snurrar det runt och så kan man må dåligt. Jag har varit med om en gång när jag gjorde en detox, så gjorde jag en enema, kallas det för. Och det var en vattenenema där man helt enkelt spolade tarmen, tjocktarmen. Och jag kommer ihåg när jag gjorde det, så försvann en huvudvärk som jag hade haft jättelänge. Den bara, fuff, så var den borta liksom. Så hade jag fått ut förmodligen toxiner som ställde till det i kroppen. Så det är ganska oskönt att gå omkring och vara förstoppad. Så idag så tänkte jag dela med mig 5 tips för dig som är förstoppad. Och det är alltså 5 yogiska tips. Så bara häng med och följ de här råden om du är förstoppad. Det första tipset jag tänkte dela med mig, det är yogaövningar. Det finns 2 väldigt bra yogaövningar för förstoppning. Tycker jag i varje fall. Det får jag testa själv. Och den ena övningen är sufi-cirklar. För massor med år sedan så fick jag veta att jag hade endometrios på min tjocktarm, vilket ställde till det just med det här, att jag inte fick ut avföringen ordentligt. Jag hade ganska rejält ont. Och kirurgen rekommenderade mig att ta bort 20 cm av min tjocktarm. Jag kände inte att det var superkul, så jag tänkte att jag skulle försöka lösa det på ett annat sätt. Så jag gick till min kära yogalärare Göran Boll och frågade vad jag skulle göra. Och han gav mig då rådet, gör sufi-cirklar. Och gör dem länge. Så jag gjorde sufi-cirklar 10-15 minuter åt varje håll, varje dag under en längre period. Och jag har fortfarande hela min tjocktarm kvar. Så att sufi-cirklar är fantastiskt bra. Så jag kan rekommendera att du testa med sufi-cirklar. Jag gjorde dem väldigt länge, ska jag säga. Så du får känna efter hur länge som du kan göra. Men gör dem kanske 3-5 minuter till en början, så får du känna efter. Så sufi-cirklar. Här håller man om knäna. Man kan också sitta på en stol och sitta lite med benen isär. Och sen börjar man att rotera över kroppen. Så här blir det som en svank. Bröstkorgen lyfts här, så kommer man åt sidan, så blir det en liten böj åt sidan, och så fortsätter man bakåt, så blir det en böj bakåt och sen en böj åt sidan. Så här är det ryggraden som, tänk dig att ryggraden böjs åt alla håll och kanter. Det som är viktigt också i sufi-cirklar är att det följer andetaget, så du andas in i den främre delen av cirkeln, andas ut i den bakre delen. Så när du andas in i den främre delen, tänk dig att det känns som att andetaget kommer långt ner i magen. Det vill säga att du pressar ner diafragman. Och då kommer det bli en skön massage för tarmarna där. Och så gör du den 3 minuter åt ena hållet. Du kan sätta en timer. Och så byter du riktning och så gör du precis på samma sätt fast åt andra hållet. En annan sak du kan tänka på i sufi-cirklar, det är att toppen av huvudet är så mycket i centrum som möjligt, så att det inte blir den här varianten där ryggraden egentligen är rak och det är egentligen bara huvudet som går i cirklar, utan det ska vara så här att huvudet är ganska mycket i centrum och sen är det ryggraden som får en böj åt alla håll och kanter, och det blir lite olika vinklar här på huvudet. Så det är sufi-cirklar. Så börja med 3 minuter åt varje håll. Du kan göra en 5 minuter åt varje håll också. Så det är sufi-cirklar. Kanske behöver du göra den i några dagar för att märka någonting.
En annan väldigt bra övning, det är att sitta i en position som heter kråkan. I medyoga och kundaliniyoga kallas den för kråkan. Och det är att man sitter på huk helt enkelt. Brukar vara lite svårt för vissa för att man har lite korta hälsenor. Man kan tänka sig att man kan sitta så att hälarna kommer upp lite grann. Man kan ha en kudde under. Och så håller man om, vidare om armarna kring knäna. Man kramar om knäna. Och så sitter man på det här viset. Det här är en vanlig sittställning i Asien. Även många av deras toaletter är ju sittande på huk. Och en anledning till det, det är att det blir ett helt annat rakt flöde från ändtarmen och ner. Alltså det blir, man slipper en viss buktning där liksom, utan det blir rakt, raka vägen liksom för avföringen. Så här öppnar man upp ganska mycket. Så den här är också väldigt bra att sitta i en stund om man känner att man är förstoppad. Så när vi ändå är inne på det, så det här är tips nummer ett då med yogaövningar. När vi är inne på det här med att sitta på huk, så vill jag också tipsa om att när man sitter på toaletten, att det kanske är svårt att sitta på huk eftersom vi har våra toaletter här som vi har dem. Men det man kan göra, det är att man har en pall. Jag har den här lilla söta rosa pallen som jag ställer. Och då kommer jag upp med knäna lite mer och då får man rätt vinkel. Det finns ju specialpallar för det här, för toaletten. Den heter Squatty Pot. Det finns en väldigt rolig reklam för just den här Squatty Pot. Som är formad liksom mer efter en toalett. Som är också, ja, man får upp fötterna lite högre. Precis som att man skulle sitta på huk fast man sitter på toaletten. Så det är faktiskt tips nummer två. Att använda sig av så man kommer upp lite. Med knäna liksom och fötterna. Så det är två tips här nu. Ett annat tips som är väldigt hjälpsamt. Nästa tips som vi kommer att prata om, det handlar mer om några väldigt bra ayurvediska tips. Och det är att börja dagen med lite varmt vatten. Alltså ljummet vatten. Inte hett vatten, utan ljummet vatten. Du dricker ett glas ljummet vatten. Det första du gör på morgonen. Det brukar sätta igång magen. Och skulle det vara så att man är väldigt förstoppad, och då kan man faktiskt ha i lite ghee, alltså det är klarnat smör, eller kokosolja så att det blir, får en liten smörjande effekt för tarmarna. Så drick vatten, och även dricka vatten under dagen. Men framförallt att man kommer ihåg att dricka ljummet vatten först när man gör på morgonen. Så, sen nästa tips, det är att äta den största måltiden. Att man äter det vid lunch. Att man inte äter det vid middagen. Utan att man äter den största måltiden får vara vid lunch. Gärna vid 12-1 snåret sådär. Och det sista tipset, det är att middagen är mindre då såklart. Men att du inte äter så sent. Att du äter senast klockan 7. Sen kan det såklart vara massor med andra saker som gör att man blir förstoppad. Har man problem med sköldkörteln till exempel, så kan det vara en orsak till förstoppning. Det kan också vara vissa matprodukter som gör att man blir förstoppad och så. Jag tycker att det funkar ganska bra med att äta katrinplommon om man behöver få fart på magen. Även papaya faktiskt är bra, en färsk papaya är bra att äta. Mot förstoppning. Så det var mina 5 tips. Nu blev det faktiskt 6 tips. Det första var yogaövningarna. Sufi-cirklar. 3-5 minuter. Kanske längre. Om du behöver. Sitta på huk. I några minuter. Upp till 3 minuter. Så yogaövningar. Den andra tipset var att använda dig av en squatty pot. Eller en liten pall. I toaletten så att du sitter liksom som på huk vid toaletten. Och det tredje, det var att dricka ljummet vatten det första du gör på morgonen. Behöver du så kan du ha lite kokosolja eller ghee i någon tesked eller så. Sen det fjärde tipset, det var att äta den största måltiden vid lunch. Och det sista tipset var att inte äta middagen så sent och äta den lite
mindre volym på den. Äta den senast klockan 7. Och sen extra tipset, det sjätte tipset. Om du behöver lite hjälp så katrinplommon eller faktiskt papaya. Har du några annat tips? Du kanske har någon sån här liten huskur i bakfickan. Så dela med dig det i kommentarerna. Det är alltid kul att få höra andras sätt att mota förstoppningen. Så dela med dig och sen så berätta gärna om de funkar också, de tipsen som jag ger. Så det var allt för idag. Och dela gärna med dig också till dina vänner som behöver de här tipsen. Så att vi kan känna oss lite mer välmående. Ha det gott allihopa. Vi ses snart igen.